Nej men hallå där, det är Doraesus här med en ny video och en Doraesus här egentligen. Ja men såklart det är Doraesus. Vi kör faktiskt lite med DCR50. En snabbis till skia, det här lite mandarin. Vad gott, tjena. Gå in gärna och subscriba på den här kanalen. Det är min HD, väldigt nice kanal. Subscriba på min kanal. Ja, gott. Jag får säga det då. Ja, ska köra sig här. Det här kommer vara farligt. Väldigt farligt. Men snabbisen blir Nej, du, varför ska du döda mig för? Jag har inte gjort någonting, jag har inte skjutit på det. Aha. Fan vad tyst det var där. Come on for the win. Oj, jäklar. Haha. Du missar, du kissar. Där var det folk. Ho. I am Barbie girl in Barbie world. They're nasty, bitty, gasty. Aj. I am... Oh shit, där var det. Kille, kom igen. Vill du komma ut? Nej. Hejdå. Nej, så kom. Men han... Nu ska han få stryk. Han kommer där med. Nej. Så. Nu ska han där. Hej då. Så dör han igen. Allvarligt. Du ska dö. Han tog den här vapen. Fan vad läskigt. Nej. Han tog mig. Kom igen. Kom ut, lilla baby. Nej, jag kan inte sikta på det här spelet. Tyvärr grabbar. Tyvärr. Vad långsamt jag är. Kan jag pricka? Kommer dö dem igen. Nej, inte den här gången. Bitch. Not this time. Your little boy. Nej men varför jag bara står där framför alla som att jag är osynlig. Jävla dum jag är. Kom igen. Shit, ingen här. De kommer säkert spana här. Nej, mina team spanar här. Det är trevligt. Okej, han vill ha fight med mig. Okej, vi ska se vad han kan göra. Jag visste att de ska spana här. Vad ser jag här? Fick bara klicka från den. Det enda. Kanske maybe. Fan. Inte den här gången. Jag är farlig. Fan, jag dog. 10-9.
They see me rolling. They hate it. They see me rolling. They hate it. Vi ska ta upp en sån där vapen. They see me rolling. They hate it. Shit, han dog inte. They see me rolling. They hate it. Jag kunde inte hålla meningen. They see me rolling. Dö. Så du vill inte dö? Hejdå. Oh, death machine. This ska vi fucking use. Dö. Nej. Va? Det luktar äckligt hemma hos mig just nu. Vad fan är det? Nej. Vi ska få kill. Kolla på pro. Båda! Såg nu hur bra jag var. One shot man. Jag sa jag skulle vara pro. Jag sa ju det. Vad fan gör jag? Fan, what the fuck? Jaha. Men vi vinner. Drop the beat. Vi vinner. Som du är mot mig. Jag har inte några pistol. Ser jag. Bitch, hardstore. Fan. Borde vara lite snabbare där. Jag kan inte döda en jäkla kille och hålla ut på med sin vapen. Om jag skulle ha vapen skulle jag ha för länge sedan. Sega ner alla. Kom igen, ta den. Aha. Nej, alltså allvarligt. Jag måste sätta på fan tactical mask. Det går ju inte, man blir flashad för varje sekund. Den älskar det. Fan då. Men jag går ju plus och vi... Fan, de kan inte vinna, de är 4 ifrån. Nej. Fan, nu sätter jag på mig alla vapen i slutet. Fuck upp. Nu ska vi ta dem. Jag måste orka. Fan, nej, de har 90. Nej, ta den. Men vi har chans. Kom igen. Fan, nej. Like a boss, like a boss, like a boss, like a boss, like a boss,